till dig. Se till att du inte går ner i puls nu. Se till att du har fart. Du kör 4 gånger per enhet. Micke Slina tar grön. Klart, kör vi. Joel och... Skillnaden är ju, Rickard, när du är först på pucken, är de först på pucken, tycker jag. Absolut. Thank you.